Shieldroom förlorar massivt många jordar och Aiden kommer antagligen göra ett force fields om några sekunder. För att hindra honom från att gå upp och då kommer Killroom förlora ännu mer av sina gubbar. Aiden börjar få lite mer pengar på den här basen. Nu vet jag inte vad han... Det där var nog det snyggaste jag sett i år. Det där var snyggt. Han lockade alla anställda med force-field. Ja, nu kommer de. Hoppas han force-fieldar rappen också. Gärna. Nej, han gör inte det. Force-field. Oh, cool. Det var nog en väldigt snygg användning av force-field faktiskt. Mycket fint. Dock kan ha lite väl många gubbar visst. Men... det var lite roligt att han även i underläge lyckades ta hand om så himla många gubbar. Killrop fick ju massiva förluster där. Dock har ju Aiden inga pengar överhuvudtaget, så Killrop kan ju bara göra fler gubbar. Det går ju ingen nöd på honom. Och nu har han... Men han har fortfarande inte blink eller någonting sånt, men snart har han plus 1-1 i uppgradering. Och han gör ju en Twilight Council, så han tänker nog fixa blink väldigt snart. Medan Aiden gör fler centuries, för han såg att hans force wheels gick så bra. Frågan är vad han gör nu. Där tog man hans Colossus att få spön. Ja. Nu har han ju ingen annan Colossus på gång heller. Så det kan bli lite kinkigt utan dem för att klara av den där rätt så stora armén faktiskt. Men vi ser vad Killrop gör. Killrop har ju fortfarande inte upptäckt Aidens nya expansion. Men vad gör Killrop? Tar ju också guldbasen. Han är rätt så girig av sig. Han kommer ju... Han har nästan 200 i mat nu. Så han har ju hur mycket... En mur av kött, så att säga. Aiden tar tillfället i akt och hämtar lite mer kristaller. På de sekunderna han inte anfaller. Det är svårt att säga att Aiden ska ha någon chans whatsoever. Det har jag också gjort. Det var en snygg grej jag gjorde med force fields, men det var ju bara att han förlängde lidandet. Ja, precis. Men, ja, det vet jag inte. Nej, inte när han har fyra baser mot Aidens två, en och en halv liksom. Ja, exakt. Men, det kan bli kul att se nästa att försöka med force fields faktiskt, för han är väldigt bra på det. Jag undrar varför Killrob inte har gjort andra units än de som han slutar gateways. Han kör inga Stargates eller liknande. Nej, jag förstår inte heller. Han kör väl sin taktik och tycker det är jobbigt att ändra sig kanske. Man har inte gjort blink än som hade kunnat rädda honom också. Ja, just det. Så, ja. Den försöker jag nu med en till rush där. De förlorar ju... Då kommer han att force-fill igen, antar jag. Ja, men visst kommer han göra det. Men... Alldeles många gubbar kommer igenom ändå. Ja, nu är det jävligt. Nu kommer nog ett GG rätt så snart, skulle jag gissa på. Det är ju inte en alltför vild gissning. Ja, där vann Aiden. Och de lättade. Perfekt. Så första matchen, Aiden mot Killrop. Aiden...